Kristin Kaspersen med Let's Dance-profilen visar upp kärleken efter 5 år. Kristin Kaspersen ler från öra till öra när hon visar upp kärleken hon känner för Let's Dance-profilen. Kristin Kaspersen, 54, är en riktig arbetsmyra. Men hon ser också till att prioritera sina nära och kära. Det blir tydligt på Kristins officiella Instagram-konto med nära 280 000 följare. Och det är även här hon nu väljer att träda fram, med kärleken för en viss Let's Dance-profil. Så tacksam du klev in i mitt liv 2019, skriver Kristin bland annat i det underbara inlägget som får hennes fans att jubla. Kristin Kaspersen och Let's Dance. Kristin Kaspersen har Let's Dance att tacka för mycket. Programmet har gett henne så många fina relationer. Först tävlade Kristin med Kalle Sterner 2019 där de kammade hem vinsten. Sedan gjorde hon comeback 2022, men då som programledare. Så att Kristin kommit nära flera av proffsdansarna är inte konstigt. Bland annat har hon tidigare haft ett yoga- och dansretreat med Tobias Karlsson, och vi har även sett henne hänga med proffsdansaren Katja Lujan Ängelholm på Järvsö, vilket Kristin själv visat upp på bild. Men en Let's Dance-relation Kristin har sticker ändå ut, den med dansaren Linn Hegdahl. Linn har dykt upp kring Kristins sida mycket de senaste åren, och först verkade det bara som att de bildat en väldigt fin vänskap. Men i början av året fick vi ytterligare förklaring till att Kristin och Linn funnit varandra. Då bekräftade nämligen Kristins son, Filip Lamprecht, att han och Linn var ett par. Kristin om Let's Dance-profilen, älskar. Filip och Linn träffades just genom Let's Dance och det dröjde inte länge innan romansrykten började hagla, men då dementerade båda bestämt att det skulle röra sig om mer än bara vänskap. Vid tillfället var Filip tillsammans med Peg Parnevik. Men nu har alltså kärlek uppstått. Och kärlek känner också Kristin för sin svärdotter. Det blir tydligt nu när Linn fyller år och tokhyllas av sin pojkväns mamma. Idag fyller hon år, finaste, roligaste, snällaste att Linn Hegdahl. Så tacksam du klev in i mitt liv 2019 och för att du idag är en del av min familj. Stort grattis, skålande glasrött hjärta love you utropstecken i form av ett hjärta, går att läsa i det fina inlägget. Det är svårt att inte le.